Musikkvideoen har fått seg en renessanse gjennom nettsider som YouTube. Men musikkvideoen har alltid gjort uslettelig inntrykk på folk, til og med før internett. En av artisterne som har blitt merket av en spesiell musikkvideo, det er Norgesvennen Håkan Hellström. Her skal du få historien om hvorfor Håkan elsker engelske hardrockere som raner banker. Första gången jag hörde Breaking the Law med Judas Priest måste varit 82-83. Då var jag 8 år. Den här låten är helt fantastisk. Och videon är grym, att han ska råna banken. Han behöver action. Så lånar han med gitarrerna då. Jag ville ha likadana nitar som Judas Priest. Jag ville ha långt hår också, men jag tror inte jag fick det för mamma. En liten 8-åring med glasögon i spandexbralle. Långt tuperat hår där. Ofta när jag spelar gitarr själv så märker jag att jag ställer mig i de här ställningarna som de gitarristerna gör. Det finns så rotat så djupt i mig att jag inte kan. Det är som en instinkt. Men vad stark han är där, Rob Halford. Vi får se om det blir någon gåshud. Gubbe, kom igen nu. Känn någonting. Det är så man vill göra när man är tonåring också. Man vill bara åka runt i en bil med sina kompisar, gitarrer och kanske eventuellt råna en bank på vägen till någon fest eller något.